6000 kilo, 6 ton. Det ska bli vikingalivs runsten framför entrén på Djurgården. Det här är en sten som har gått i sandåsen. En härdig sten. Den väger 6 ton. Den är över 2 meter hög. Och ornamentiken som ska bli på den här, det är både uppländsk ornamentik, men i mitten så ska jag ta inspiration från Södermanland. Och där finns det några ansikten på runstenarna. Så jag har gjort mitt egen version på ett av ansiktena. Och jag har det här. Öga, näsa, mun, skägg. Och runt här så går kroppen på en orm. Och här ska det ligga runor. Den runinskrift som Vikingaliv har valt. För idag är det 29 april. Och Vikingaliv har öppnat. Idag. Och det här är deras del. Den ska stå utanför entrén på Vikingaliv. Och jag har precis börjat att hugga. Första jag hugger, det är ett tunt spår som jämnar ut ytan och tar bort sånt som inte ska vara kvar. Nästa steg är att bredda och nästa gör det djupare, tills jag är nöjd. Det här är det första på en sommar. Jag kommer få tillbringa den här, för det är mycket ornamentik som ska in här. Men i slutet på augusti, då ska den resas utanför Vikingaliv. Och då ska jag färdigställa det absolut sista, just där. Det är svårt att se vad man har huggit på den här stenen. Den är så ljus. Och det blir ungefär samma i själva huggspåret. Men här är faktiskt knorren på nacktofsen till draken. En rundel. Så går den hit. Så går den över en kropp som går här. Så går den under nästa kropp. Så kommer den här. Det här är en bit kvar som jag ska hugga. Och så går den i en cirkel. Och här är ju ögat och näsan på draken, så det är hans eller hennes nacktofs. Känns lite som en hennes. Så går halsen ner här. Här kommer en skuldra. Och så går upp till en tass. Så går den också upp här. Och här ska komma något spännande sen, så jag väntar lite med den. Drakens mage går ner och runt här och sen går den upp och så blir det en stjärt här. Vikingalivs runsten. Den börjar ta form. Gubben är klar sen tidigare. Men ormen som går runt ansiktet, den har blivit
längre, men den är inte heller klar. Däremot så är draken på runstenens högra sida, den är faktiskt färdig. Så när som på tassen, själva klona. Men den draken håller i någonting. Ni ska få se senare. Ormen däremot som binder draken här, den är nästan klar. Det är bara stjärten på den som inte är huggen. Den är bara målad. Den här då. Den sitter på ett sånt här bekvämt ställe så den sparar lite. Det är ett problem med den här stenen. Och det är att när jag hugger så blir det ingen större kontrast. Det ser nästan ut som att jag inte har huggit. Titta på tassen här. Den är både huggen och målad. För att ni ska kunna se. Men här är den huggen och inte målad. Det är knappt att man ser den här. Här är han till. Och, på morgon och kväll, då syns det bra. För då blir det skugga, släpljus. Men den här biten är dags att måla i. Sen går klon över till andra sidan här. Och här kommer det någonting spännande. Så småningom. På andra sidan så kommer ytterligare en drake. De där två, de tittar mot varandra.